Hej hej och välkomna tillbaka till Mera. Idag ska vi trolla lite mer än jag tänkt. Som ni ser direkt så har jag gjort ett litet tak här uppe. Vi kan gå upp på en gång och kika vad det är. Nu tryckte jag på fel knapp igen. Så, jag har en lite ohäxig sak här. Jag har en hiss. Trodde jag. Hiss. Så, här är mitt altare. Med lite grejer på. Och sen har jag markerat ut vart man ska rita när man ska ha ritualer för sig. Men ritualerna är lite långt bort har jag märkt. Så därför ska vi fokusera på att göra en sån här idag. En Brew of Sleeping. Och behöver man en hel massa grejer. Men vi ska börja med i alla fall Icy Needle. För det behöver jag för det här stycken. Så bett. Och så har vi dem där, och så har vi den och dem där. Jag har förberett lite granna. Däremot inte förberett klockan som vanligt. Om det brusar och för liv i bakgrunden så finns det en anledning. Det är för att jag har väldigt mycket dörrar och fönster öppna och väldigt mycket fläktar på runt omkring mig. För att det är varmt. Något så gruvligt. Så, då var klockan på. Då sticker vi ner här. Så ska vi tvångs uppföda lite snowbells. Jag har två seeds här. Ibland så ska man nämligen få icy needles när man skördar de här. Nu hör jag att det är en zombie någonstans, men han var väl inte här va? Nej, han är ju såklart här nedanför. I min spawnergrotta. Har jag fått någon nu? Nej. Hur sällsynt är de då, tror jag. Jag skulle behöva i alla fall två. Oj. Jag får nog odla de här i ganska stor skala sen, verkar det som. Eller gör jag något fel, eller? Jag får mer seeds i alla fall. Det kan jag bra ha. Inte bli mer färdig än sådär. I och med att jag får seeds så borde det ju vara rätt storlek. Nu har jag fått två. Bra! Men jag kör några gånger till. Får se om jag får någon mer kanske. Nej, så. Ska ta bort dem först. Sen kan jag plantera nya. Där kom det en till. Tre stycken. Ja, men det räcker väl. Då ska vi kan göra så här. Så sätter vi några snowbells här. Så, jättesnyggt. Och så ska jag sova, tror jag. Det är sova vi ska göra sen. Det är av att namnet på brygden vi ska göra, Brew of Sleeping. Och med hjälp av den så ska vi komma in i en ny dimension som jag inte tror att någon har varit i här på den här servern. Ja just det, jag skulle ju faktiskt sänka den där fläkten hade jag tänkt så. Jag har fjärrkontroll till min fläkt nämligen, så det är ganska enkelt. Fermented spider eye. Vad är det vi behöver nu då? Titta här, purified milk, just det. Då behöver vi odor of purity. Och det har vi några, tror jag. Eller åtminstone en. Där. Odor of purity. Då kan vi göra purified milk. Ska vi ta och göra det på en gång då? Jag har en hink. Så ska vi sticka och palla lite. Lite mjölk hos någon. Jag har ju inga egna kor tyvärr. Men jag tror att Watch Out for Noobs kan ha kor. Jag tror inte att de märker om jag snor lite mjölk. Snälla ha kor. Nej, nu buggar det ur. Jag var inte här de skulle ha haft korna i så fall. UFO hade kor förut. Men varför blir det så här? Så här får jag ibland så här chunk errors. Men det är lokalt för det är ingen annan som ser det. Oh, och så laggar det mycket i spawn för mig. Lite för mycket saker. Som sagt, UFO hade kor.
Nej, de blåste bort i någon orkan alltså. This is Sparta. Det var inte speciellt likt, jag vet, men det var ett bra försök. Vem var cool då? Eller ska jag få lov att flyga iväg jättelångt för att få ta på kor? Det kändes lite surt. Det var inget. Valpskott har kor. Det vet jag. För han har visat mig det personligen. Han sa inte om jag fick palla mjölk dock. Jag tittar ner i golvet ifall att... vi gör så här. Jag återkommer när jag har hämtat mjölk. Så att inte jag visar någonting som han vill visa själv. Så där, då var vi ute från valpskottsfabriken igen. Och mjölken har vi med oss. Här blir det ett tjusigt bygge. Jag vet inte vem som gör det dock. Men det känns som det hänger ihop med borgen som är här borta. Och det är väl Derel, tror jag. Där kommer den fram. Laddar liksom. Kliar i näsan. Och ladda. Nu ska vi se, sa den blinde till den döv och tog yxa och såg. Det är roligt ordspråk som jag brukar säga. Vi ska ju ha lite mer såna. Var det shapeless tror? Ja, det var shapeless, men vi gör according to the shape anyway. Så, purifierad milk. Smaskens. Då har vi det, Whiff of Magic har vi, Icy Needle, Ward Artichoke, kaka. Nu trodde hundarna att någon kom på baksidan, men det är aldrig någon som kommer på baksidan eftersom det är framsidan vi har uppfarten på. Så de är lite tokiga. Kaka var det. Oh shit, jag har ingen kakaova. Nej, det har jag inte. Ajajaj. Nej, jag har inte det. Det var ju synd. Men vete har jag där. Men jag tror att jag vet vart det kan finnas. Kakao. Vi gör en liten utflykt. Så får vi se. Det ska inte ta allt för lång tid. Vi använder oss av den här och hit. Nej, inte fastna i skrivaren. Så, och så flyger vi mot Quarit. Där har jag nämligen för mig att det finns djungel i närheten om jag inte är helt galen. Men det kan jag vara. Det har hänt förut. Visst är det väl djungel man ska ha för att komma dit. Eller för att komma dit, för att hitta kakao och bönor. Nu är det varmt igen och jag är förvirrad. Jag kan nog ha fel när jag tänker efter. Ja, för där är det snö. Kom det en motorcykel? Det hade hörts även om jag hade haft dörren stängd, tror jag. Här är det berg. Nej, kolla du. Han kan pojken. Nice. Ska vi bara se till och... En slangbälla. Den har inte jag sett förut. Kakao. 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 Tar vi med några stycken. 6 stycken. Här blir bra. Sticker vi dit ska vi. Så spar vi lite tid i alla fall i och med att vi tar den där waypointen. Nice. Tänk att jag visste vart det fanns någonting. Det är inte alltid som jag har koll på sånt. Det tar fan tid att flyga. Jag blir tokig. Undrar om det går fortare att flyga med den kvasten som jag ska göra någon gång. Men den ligger en liten bit fram i den här modden. Jag måste ha tag på hundar nämligen. Eller vargar. Och jag har flugit typ 20 000 block fram och tillbaka. Hit och dit, upp och ner. Men jag hittar inga. Jag har frågat alla andra på servern. Valpskott tror att han hade sett någonstans.
Men de var antingen inte kvar eller så inbillade han sig, för han hittar dem inte igen. Och ingen annan har sett några vargar heller. Så jag vet inte riktigt hur jag ska få tag på dem. Den här modden blir nästan lite halvvärdelös utan dem. Jag byggde det här trädet lite högt upp, känner jag. Tar lite tid att skicka hit. Så. Nu ska vi göra kaka. Nam. Wiff. Åter artichock. Och så skulle vi ha den här, ja. En karott. Och så tror jag faktiskt att jag har guld här förresten, va? Ja. Det hade jag. Lirf, så. Den. En lillipad. Water artichoke har jag här i alla fall. Så. Den här hade inte lillipads, tyvärr. Finns det i vilken sjö som helst, tror jag. Det inte finnas här i havet i alla fall. Jag hade förberett lite grann, men jag hade förberett lite dåligt ändå tydligen. Vart hittar man sådana? Är de ens... Ja, det är vanilla i alla fall. Så då behöver jag inte leta efter någon sån där überspeciell biom. Fast i och för sig, vargarna är vanilla och biomerna som de finns i var inte lätta att hitta. Jag har hittat en sån, tror jag. Jag har hittat en taiga. Och vad jag förstår så måste man ha vissa biomer för att hitta vargar. Alltså jag minns inte om jag har sett någon lillipads alls. Det borde ju finnas. Det är ju bara... vad heter det? Det är bara en växt. Vi pausar lite grann här, tror jag. Så får jag leta reda på sådana. Så för, eftersom jag inte vet vart jag ska leta, så kan det ju ta ett tag. Vi syns när jag hittar några lillipads helt enkelt. Hej på en stund. Så där. Hej och välkomna tillbaka då. Det här tog ungefär ett dygn innan jag tog mig tillbaka, för det kom saker emellan och så vidare. Men jag har hittat lillipeds i alla fall. Det var en speciell biom man behövde hitta. Det växte ju bara i swamps. Så det tog en liten stund att hitta dem. Och sen behövde jag göra lite andra grejer än att spela in, tyvärr. Men det påverkar ju inte avsnittet i och för sig så speciellt mycket. Jag upptäckte också att kettlen måste man ju ha. Jag läste på lite grann för säkerhets skull. Och man måste ju ha lite eld under sig. Så att en netherrack så där och så sten runt så inte trädet brinner upp. Så nu ska vi då göra Brew of Love till en början. Och då ska vi hämta alla ingredienser vi behöver till det. En ros ska vi ha. Vi ska ha en sån. Guldmorot. Lillipad. Whiff of Magic, tror jag. Japp. Lillipad, guldmorot, kakaobönor också. Så. Då ska vi se. Där har vi 6 stycken ingredienser. Och det är alltid 6 stycken ingredienser när man gör såna här brews. Och så ska man fylla den här med vatten. Ja, det funkar ju. Ska vi se om det funkar att göra själva drycken också då. Har jag några glasflaskor? Nej, det hade jag inte. Det vill jag ha på mig. Där. För man ska använda glasflaskor. Högerklickar man glasflaskor på här sen så får man upp drycken. Ja, det är plaska. Funkar nog. Coolt. Och så ska vi glasflaska upp det här då.
Jaha, titta du. Tre stycken Brew of Love. Coolt. Ligger de där så länge. Då ska vi använda den tillsammans med en sån och så en gauka. Water Artichoke Globe och Icy Needle. Där har vi sån. Icy Needle och de här. Ja, det gjorde de. Så. Då behöver vi mer vatten också. Men jag tror att vi ska göra så här. Ta den där. Och så gör vi en tunna. Plupp. Som vi kan ha vatten i. Flyger vi ner här och fixar det lite grann. Lala, lala, lala. Och så hinken. Vräker vi några hinkar så här. Det inte behövas så jäkla mycket. Skulle man ju ha ställt en klocka på det här kanske. Hur länge kan det vara kvar egentligen? Gör så där. Det kan bli ett lite längre avsnitt. Jag har inte riktigt koll nu i och med att jag att det tog sån tid innan jag fortsatte. Men det gör väl ingenting. Ska vi se nu då om vi kan få till en Brew of Sleeping. Vi ska ställa ut tunnan var det ju, ja. Vilken snygg blå färg det var. Imponerad. Så. Och så ska vi slå i det här. Och sen ska vi börja kasta i ingredienser. Brew of Love. En kaka. Mjölk. Artichoke, vad är det nu igen? Jag kommer inte ihåg. Yay! Brew of Sleeping! Det var ju enkelt. Så, då är den färdig. Jag funderar på... Tror jag ska göra en extra säng och ha här uppe som jag kan sova i. Sen undrar jag om jag inte ska vara så fräck så att jag spar själva sovandet till nästa avsnitt. Tror det faktiskt. Jag har noll. Ja då. 1, 2, 3. Och så bygger vi den av jacaranda. Det spelar ju för sig ingen roll för jag antar att den blir, ja, det blir en vanlig Minecraft-bädd. No. Jo, jag är lite fräck och elak. Jag tror att det här är ett lagom långt avsnitt. Så att i nästa episod får ni se mig slumra till och gå in i drömvärlden via Witchery. Vart ska vi sova då, tror jag? Här kanske lite udda. Det ser bra ut. Det blir nice. Och sen så har jag något annat jag tänkte visa förresten innan vi avslutar. Jag försökte ju få såna här taglock-kit på någon annan spelare. Men funderade på om det kanske var så att någon måste vara online. För att man ska kunna göra det. Och det är någon online. Så jag har faktiskt nu 3 stycken taglock-kits med softies. Men jag tror inte att jag har någon... Jag har Vampiric Puppet i och för sig. Men den är ju bunden redan. Ja, men det där ska vi också leka lite med sen. Ska vi se. Vi busar lite med softies. Och då annan. För jag tänker ta sådana taglock kits på alla jag ser online. Så det ska bli roligt också. Jag gillar den här modden. Den var väldigt omfattande. Och fanns mycket olika saker att göra. Så ska vi göra den där kvasten också. Jag måste försöka få ta på vargar.
ska leta efter det lite mer. Men som sagt, för den här gången så måste jag tyvärr säga att det är slut. Så ses vi i nästa avsnitt. Det ska väl inte dröja så länge innan det kommer upp. Tryck på gilla om ni tyckte om det här avsnittet. Och så måste ni alltid trycka på prenumerera om ni inte har gjort det. Det där är lite konstigt i och för sig. Men har ni inte tryckt på prenumerera så gör det. För det är viktigt så att ni ser direkt när jag lägger upp någonting nytt. Så ni kan komma och kolla. Tack så mycket för mig. Så ses vi snart igen. Ha det så bra nu allihopa i sommarvärmen. Hej då, hej då.